550 meter kvar till mål. Krevas med treskalet. Nightmare i ledningen. Har i ryggen nummer 4, Tessie Lock. I tredje spår ser vi då nummer 6, Tin Alfi 12. Försöker hänga med bakom, gör det 2 akra. Men det är 6, Tin Alfi 12 som nu finns på utsidan. Treskalet Nightmare i rygg på ledan nummer 4, Tessie Lock. Lucka även för 5 nya Bingi. In på upploppet. Treskalet Nightmare. Hans Krebas på utsidan. 16 Alfie 12. Peter Ingves. Luckan för 4. Tessie Lock via stretchen provar nya Bingi. Skalet Nightmare. Tin Alfie 12. Det är nummer 3. Skalet Nightmare. Hans Krebas. Det börjar riktigt illa för ett Maggie Sara som tappar mycket mark innan bilen släpper fältet. Istället är det treskalet Nightmare som tar om ledningen för Krebas. Där bakom 4 Tessie Lock som först häst gärna spår 5 nya Bingi. Som först häst i tredje spår ser vi nummer 8 Abracadabra VV. Medan nästa är 2 Akra som har andra utvändigt. Tredje utvändigt Peter Ingves tillsammans med Tin Alfi 12. Samtidigt som treskalet Nightmare och Hans Krevas finns i täten. De passerar 500 meter på 1.17,7. 1500 meter kvar till mål för treskalet Nightmare. Då är Akra nummer 2 på väg fram. Utvändigt ledaren nummer 3, skalet Nightmare. I rygg på ledaren, Dalbard tillsammans med 4 Tessie Lock. Andra utvändigt då för 8 Abracadabra VV. Tredje utvändigt för nummer 6, Tin Alfi 12. Tredje utvändigt 5 nya Bingi. Fjärde invändigt Dan Sundholm tillsammans med 7 Amelia Simoni. Femte invändigt Maggie Sari. 1000 meter, 18,3. Med skalet Nightmare, Hans Krebas i ledningen. 2 Akra, Mikael Jandersson på utsidan. Andra utvändigt för 8, Abracadabra VV. Tredje utvändigt nummer 6, Tin Alfi 12. Det är galopp för nummer 2 Akra, galopp för 2. Istället är 8, Abracadabra VV som första häst i andra spår. Andra utvändigt för 6, Tin Alfi 12. Rygg på ledan 4, Tessie Lock. Tredje utvändigt nya Bingi. Tredje utvändigt 7 Amelia Simoni, 1500 meter, en 18,1. 550 meter kvar till mål. Krevas med treskalet Nightmare i ledningen. Har i ryggen nummer 4 Tessie Lock. I tredje spår ser vi då nummer 6 Tin Alfi 12. Försöker hänga med bakom, gör det 2 akra. Men det är 6 Tin Alfi 12 som nu finns på utsidan. Treskalet Nightmare i rygg på ledan nummer 4 Tessie Lock. Lucka även för 5 nya Bingi. In på upploppet. Treskalet Nightmare. Hans Krebas på utsidan. 16 Alfi 12. Peter Ingves. Luckan för 4. Tessie Lock via stretchen provar nya Bingi. Skalet Nightmare. Tin Alfi 12. Det är nummer 3. Skalet Nightmare. Hans Krebas.